Hjartalega velkommen til Fimleikafagnægin 2020. Evni í ár að kongarúja og hetta kan lúsast á nekva ímiska hattu. Så du bærer upp til Fimleikafagnægin sjálfi að velja hvort þeir velja að sunna þeir fram. Hvað sem er særligt í ár, þetta er að við hafa með nekva Fimleikafagnægin í ár og her við æsni með nekva lúttakar. Til lúttakarnir félagina til Hannar Fimleikafagnægin, Tvörar Fimleikafagnægin, Klaksvíkar Fimleikafélag, Fimleikafélag í Jósi og Fimleikafélag í Stökk. Og hold kjött áren við byrja, så skulle vi minna til að sløtja telefonina, hvað er jólest og helst ikkje taka myndir, þá þetta kan áreikva framførsluna. Så skulle vi da sem kunna til at nekva er að tafum framførsluna som vera í dag, der hefa nekv, stersk og kjöttblinkandi jós, så hvis þetta er vikvom yfir fyrir tói, eller hefa epilepsi, så måtte taka hatt fyrir tói. Her altså hjert, så får vi et vinnerlig avhøyde at det kommer om at sida av plossene, ta ui, ta øregver rettelig av nekv hvis de blir et bevega at det kommer for nekv under søgningene her. Sjå om det, utan så at det helt alvorlig. Ja, og første fele av pattelen Havnar Fimleikafella. Og tid, vi være klar? Yes. Leivana Konkur. Slå av er fyrir að leifuungin Simba skal taka sæti som kongur djórana eftir fægisun Mufasa. Lúfi liggur framan fyrir smáfu lappunum til ungu leifinu og tófur allt venta höttu til farbrjórin Skar, tekur Lúfi á konginum fyrir sjálfur að vera kongur og her eftir sendir Simba bústur við deyjan til pappasun á samviskunum. Einsamallur og utan nekra kaos, við Simba möttur av einnum örfus í hugsunarhóttu þá hann hittir finnisfunnum Pumpa og markatnum Timon. En forstuinn spötjir og kjöttum að Simba færa attur til sinn uppruna fyrir að teka sessin som hinn rattvísi kongurinn. Thank you.
seen a king of beasts with quite so little hair. I'm gonna be the main event like the king was before. I'm brushing up, I'm looking down, I'm working on my roar. Thus far, a rather uninspiring thing. Phrase. Hakuna Matata ain't no passing craze. It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. Hakuna Matata, what a wonderful phrase.
sharp day, when the heat of a rolling wave can't be turned away, an enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be. Lata hon klappa för Hanna Finnlagafella en annan affär. Hanna Finnlagafella, de här var faktiskt lotidget till alla fagnarna som har varit. Och de här var uckar och samskipar som här var lotidget bäget på av första sinne. Men som också nere vi i det. Ja, och som det kanske såg så var det en ettare gammal dronker vi. Och han är så den yngste lottagaren som är vid till fagnar i New York. Så man kan väl säga att filmlagar är för öll i öllen alltid. Ända målet vi filmlagar fagnar till ösne är att visa bröderna i fjällan. Det är nämligen bäge bröder filmlagar vi och kappingar filmlagar vi i ymmenskån alltid. Så färger vi från levande konget till en annan kong. Det är så att den nästa fjällan är till lottagare för alla första fjär av filmlagar fagnar i någon. Vi är sera glada att bjuda Tøymon välkommen i Norrlanders. För att filmlaga fjälla, det var sätta stånd i Nujandral Fjärs och har så start hållt trus av föringar där i år. Så det är inte mer än höskande att bjuda Tøy, att Tøy bjuda åkken och i Kongalien föringar där i det. Vackliga så har Tøy brötarli för bötnen och unkon som ökar ampo och låg, rytmiskan, filmlag och cheerleading. Hei er og tiltidjen fyrir að gera neggbursrur orli og framsynningunum við hotnaorkestri, ljós og pallsetan og hetti nega som bötnene gleda sig til að hverjum ár. Ja, og nú fyrir við lukka að vita om tvöra filmnægafjalla er við að vera klart. Som þið klappa við þið er klart. Yes. Ja, og í eventurinn har við oft om kongarugir og kongadöme.
Nekvar hendingar kunnu fara fram í eventurum og ein hesum kongarriðsun hendir eisini okkurst. Það ein stórur dagur í dag. Kongurinn hefur føðingardag og það skal hatur haldast. Velkomin í føðingardag. Gjör svo vel. Jungle VIP I reached the top and had to stop and that's what's bothering me
me want to see everybody a move. Dance all enough, that a man coming at you. We just want to pick up QTB, Bob Sinclair. It's a dance thing, you see me? Somewhere you just bounce up. Yeah. Everybody dance now. Let's go. Good time, me want you on your waistline. Me want you shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. Good time, you dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, what? Girl. Gonna make you feel alright. I came to rock at this party, cause I can make you feel alright. Sweet boy, rock at your body, rock it straight through the night. Oh, oh, you want this party? Say what? Oh, oh, you want it now? Hey. Sweet boy, rock at your body. Hey. Takk til tvær af himlaka fella, gjøtta med hånd. Ja, altså, Anna, det er ikke hver januar, ja, man vil bli over kongalien fengere. Nei, det er det kusikt. Konger, han vil sette samband ved å gjøre regler, og himlaka sambandet hever også nekka regler til framførsten her av himlaka fakta nå. Vi kunne si at syndrom reglerna, det er såleis at hver fella færre mest av deg 12 minutter til framførsten her, og dentur skal leggjast av fimlagarrørsler og rørslepasten så evner vi lust vi fimlag. Og i ørenleie så snurtas vi òsni om å hava ljå og ljås, altsetting, hvordan heter spelet saman, og vi vidla skapa en høldarmynd. Ja, nasta fellet er som skal ha patlen, det er klagsvuga fimlagarfella, og heter eisen fyrste fer at det er vidla fimlagarfagnaien. Og til ötla fellene hevde det vært en lengt tilgång å få alt det geng opp en hakri eint. Det byrjar i smavun vi at planleggja og venja og finna bjónar. Fagnarinn, han gefur rúm til at hugsa utanfyrir der vanlige rammenar og hetta gefur nekko húsgott og kreativa erbjóingar. Umfram til så det teg som samskipa som fer frá at venja 1-2 li, og det ganska vanlig gera mitt i vika, til at skulle venja upp til 100 ökarar. Samstundis som det kanska fyrir fyrst fyrir skulle sätta ljósla en av så stora søgning. Så det er ordentlig spennende og stuttligt, og eisen ser det avbjørende. Og så er det neste fellet. Er det tid vi er klar? Klags uka filmlaget fellet? Kan du gjøre noen ljå fra deg? Nei. Det er ganske slags klar. Ja, så står man strandar her. Men det er således at til suttet framførsten her fremme fyrt av paddelen, men det skjer sannelig også en nekk i bakgrunden. Det er flere folk som arbeider atanfyr løgkjøltene for å få tingene å henge sammen. Folk renner atanfyr frem, så det er et større prosjekt å få henge sammen. Særlig at det er sånne rukker som det er det. Det var ikke ordentlig klar, så det skulle nok klappe at det er klar. Det skulle klappe at det er klar. Vi kan kanskje lukke å vite hvordan det er sendt til seg jobben. Er alt godt? Men hva sier du, Sanna? Nå er jeg ikke det mest. Altså, onker vil du sagt, det er en gymnastisk analfabet. Du har gjort fem nok fyrt. Hvordan heldur du at jeg har vært at han fyrir battlen? Ja, jeg gjør fint meg alt mot Louis, men ja, det er blant der kjensler. Ja, hekka nå. Hekka nå? Ja, men det er da spent, så. Du har ikke lyst til det, altså, annen. Nei. Ja.
Ja, men Klaksvík er fimmlega fyrir það. Gjør svo vel. Mitt út í baldröða Atlantshafinu liggja smáa oggjanar við gösliga fölkjunum. Vefur og vindur, masa er róa. Það ræður ekki oggjabyggvanar, som að mengan hótt bjóða nótturinn í ág, tóð við stórar í výru frú menneskjastlum ámarkingum innan til nóttunni frú nótturinn. Og samadlar liggja smáa oggjanar svo middebil í aldar gamla kongarautsnum mellum trúlum. Följer i middäble vid stora rötsna för västan och minna rötsna för gästa. Hävas bonden ser man vid baltröta hävarna i fjöldtotta i månen kännande. Omstönar i hava mynda nottur, mal och mättan är olyg, alltså tillfånge, sier och gerallstävren annars. Följer Danmark och Grönland. Tror höllt imisk rötsna och rötsna och tömt. Kjennskaper, vinale og søvann. Her kjenner vi dere velkomne, og så i samstarve bæge om vitan og i virksel. Kom via fer og opplev ståra trufalda rytje i vekra, fjöltotta i imsløgene, vid rørslån, ljøse, tånløgje og hovløg. Kom! Svongun rautun Og ég nær Stöyda segjúð Í öllu Stova på velbastad Var også i højstuen? En gæstfri mad, mor så frisk wow. og glad Bød mig den ægte eksotiske mad Thank you.
Duna om lise va tia bettuti Oka seppuna lettuti Kessi sami si va da matu Da yoksunga sasunga Ana sunga Oka seppun Wanna ringi la kela Se karsan neri Lini artiti Stam oka figanga Ni pengar si mayu anar Sinna nata nesisti Ni sarna tametuni Ayungi lammi Kela lisenini Akini isi korsu torsuit Kela liune rapitu Da yoksunga Iski mokaka Akti kæpe Nisli anari Jeg vil aldrig tæpe Resuna testan Du bila nabo Du bila nabo Du bila Takk til Klaksvika Fimlaga Fela, Gjau Damnan og Hånd. Så jeg lukk meg, han sitter smulest enn. Det er sånn at dømmerne som kommer til å døme i dag, de er ombå fra de imenske fellene, og så er det også dømmer fra imenske og lystelige omkvarvene før. Dømmerne tar løgnelige og til fløyre søgninger, Jøkken Vikskift. Og til Hesa sunningsna, så vera dómarnir og vinnarinn, så avdukar. Ja, og hetta seikjöndu fer af fimmlega fagnar við Hildin, og fyrstu fer var 1905, og ta var hann Hildin her ur Norrlandhúsnum. Ta var evne årstuinnar. Det fyrstu årene var fagnan Hildur av kvöjun årene, men sunn 6.5 er hann Hildin anna kvörst år. Andre evner som avrhava vere er mittel anna Luive, Aien, Bøyblisøver, ein fer kring hjørna, fukla kveie, ein lei, og i 2016 var temaet at. Det har hendt en stor brøyding fra år til år, bæg innan fimlegastolen og paddelsetanene. Men det nækka som ikke er brøyt, så det hvordan djerver fimlegarne det. De må ikke blå kløkk om anker dette loften. Det her var dit ganske sæ... Jo, må fasa datt her i Brygjane enda før. Nästa paddeln är Fimlaga Fela i Ljose och jag får lycka att veta om dig är vi är klar. Så får jag bara nu, då hör jag vet om jag är klar. Nej. Jag fick en nej. Ja, men så ständer man efter här. Du är svär att snacka om Fimlag, men allt som jag aldrig har stått lite, det är Övne i Kongarudje och det är reellt stått att sådär hur så imens det har valt att tolka det är vid Kongarudje. Hur så
En lydlata. En lydlata, tror jag. Ja, så fortæller vi. Hvordan det nemlig har valgt, du har Lion King, og du har Føringar der, og du har Rydsfællesskapen. Nog så stort litt at først fællet har just hår og om evne å komme til hver sønne nyestøv, som gjør det at dølge fjellbrøtt og imes til hver sønne. Det er nok stort. Ja, men jeg vet, altså, nå har vi nok sagt i filmen, som jeg var, det gjør øyne meg for at ikke skal bli avdukket åren. Kappen genera så så han ska ställa huskott från corner och det är också intensivt och synter anspänt men så tar man er här och öller samman så är det låst lite och det går lugga väl. Det är tyst tyst. Ja. Hur så länge tror du brukar det på alltså ta det nu vänja dig i kanske en två veckor eller morgon ja. Det är rätt intensivt rockar vi. Kräver sig snägg. Det synter i mig så fel det fela men det blir väl online en man och arren. Nu har vi stepa kapping very bad or alltså just det som filmade jag. Så som är av time filmläggaren som är vi tar här var bara vart en vecka. Ja. Så det blir rösen ju intensivt att jag upp till short fuck nine. Ja. Rock när vi att kräva neck av inte bara ukar och vänjer och samskipar men några östen för äldre som skulle för alla som är på den åter fram kan det är vi annars att det. Smyga med packar. Smyga med packar. Jag ska säga mycket kläder i hemma det är så att det blir en uppgift för äldre någon. Det vet. Ja. Ja. Så öll tärka ett litet. Ja, och nu får jag två tumlar uppe så nu är klart till Fimlaka Fela Eliose. Gör så väl. Kongarujtje koma och kongarujtje färra. Det gonger ofta herliga fyre seg ta et kongarujtje blir skapt. Eisene ta ta fettler, og ta kongarujtje skal verja seg mot det fortjenden utanifra. Og i kongarujtje noen er det kongar og drottningar. Oppgaven til teimen er at verja rujtje, og at det telva seg fram til det beste urslidet for kongarujtje. Det er mengor leikor i langon talve, pleier vi da sida. Vi kunde eisene sagt, at mennesker leikarar i langon talve. Tui at treatsær hava konkurren og drottningin nekvar tutningar miklar leikarar. Leikarar som utan krone og utan gull hjartaslotteren i kongarrujtjennon og som få alt at bera til. Leikarnir hava allir kvörsuna personlighet og kvörsuna leiklod tata skulle anse etter kongarrujtjennon. Og i myan tar gjerra sønne oppgave, då tar eisene vel at heva da gott, flenna og hona ser, sema vi hinnom. Thank you.
Thank you.
pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Til Fimla Kaffella i Ljose. Gjennom en eke hånd. Otrolig flott av framførselen til vi her, må jeg si. Wow, ja. Jeg vil jeg bli vi. Som sier her. Ja, det er jeg også. Jeg synes det er ikke et knæ, men... Men du er filmlagere. Jeg er kjørt, ja. Hvordan en vanlig filmlager faktisk om mån til til dem en steipa-kapping? Det er kapping av filmlager. Så munnen är själva det att fackna, ta kappas man som har helt fel då samman. I mån till vis man ger kappingar för himlägg, alltså ambos för himlägg, ett la estetiskt, så kappar man li mot li. Så tar vi när man, alltså i flera månader till trutja kappingar som är i marre, och så nägar åttalans kappingar vis man inte det. Och här är det mera, man vänner i en månad och så... Alltså en hundra kanske ökar skärman. Så det är näck för man ska hålla kyla. Det är kanske också en huvud att vara kreativ och ja, man släpper att bruka en paddel och ljus och rekvisitter och kostymer och vad som så innan. Så det fruar spel kanske. Ja, och reglerna är helt övrigt i mån till, till kappingar annars. Ja, för att vad hänger du efter att du ser framförslarna? Alltså röjn hit om det är en... Reget tror vi alla med jöknen och att man brukar brettena, alltså inte bära kappingar och ökarar, men ägstna brettar liene. Det är rätt stolt att hemma om att släppa kappas ägstna och inte bära hava framsynningar som är ena från Mare. Jag plöjer så, själv är det mest efter tekniska, alltså till släktar bipper. Vi måste alltid ha tekniska på plås till att här mamman tjående spela kyrkondagarna. Ja, men hvis det er største bippene, så får de eka poeng fra meg. Det er eka poeng ut høy, mm-hmm. Ja. Ja? Ja. Nast av patlån er filmlagerfellet i Støkk. Støkk er fellet som eisen hever lovtidget til alle filmlagerfaktene som har vært. Og de har som alltid en stor an håp vi. Og atter i år eisene, de er 100 uker her. Og de er eisene det meste fellet kan lovtage vi. Ja, som sagt, sista fjellet jag pratade om till filmlaga fjellet i Stök. Är det tid om att vara klar? Kom dit klappa Stök, visst är det vi att vara klar? Ja, det är klar. Men så ser vi... Ja, låt mig lycka presentera. Gärs väl. Tema. Ja. Efter en och dag och en och natt hände vannlagnan att ötjen Atlantis kvarv i havsens dype. Frasöken om Atlantis hever hotidje mång og nekva søver om hørna rydje. En søver sier at en stor flåalda nærum leie øtna i øye, men drottningen i Atlantis var litt opp i en kraftmiklan kristall som var til Atlantis. Kongeren og kongstøren levde etter i Atlantis som søgjende sakk i havet. En unglinje fer flere tusen år skjettene sammen ved øren og kanningar fer og kjærbade at leide etter Atlantis. Nekvar fåringar er jo alene, men til endans finner han Atlantis. Her hittar han kongstøtterna, og teidjer oss gå. Ta futtjindar vilja sjala kraftmikla kristallen som verger Atlantis, og teka kongstøtterna til fengka, fyr unglingin og i bardja, fyr a bjarga, buinun. Gjer så vel til Fimlegafella i Støkk!
mer enn 2000 år siden, sier griske heimspekingen Platon fra en særlig vøkron kongerige som kallast Atlantis. Ogen kvarv i havet, men søvan om Atlantis lever enn i det. Oh,
etnaist av vinna strui om Atlantis. Og søvan om horvna rujtje kan halda fram at liva vi æver. Tusen takk til Fimlaga fyrir þeir stökk, tjóð dæmna hånd. Ja, nu fyrir ein som eitir Ludvig, han hefur gjørst enn koreografi við nøkron øren dansarum, så tær fyrir að sunna fram, men tær kappas ikkje, tær vil bæra ein sunning. Og de hinne som dansar vi, de Eir, Barbara, Carla, Helena og så Ludvig Kjolvi. Takk vel, Måter. Yes. I'm dripping icicles. I go and take your man, that nigga might miss you. Spent this whole commission on my neck and ear. To stand around me, need to have your winter gear. Pay me coats and Benzies, it's that Berg ice. Ludvig og dansarnar. Hva som vi får gjøre nå til det at jeg og tid avskåret får gjøre noen øvelser i 20 minutter. Nei, fall. Det er ikke, men det er ikke haft en chans hvis det er. Nei, det er nå 20 minutter stekker. Dommerne tar for å finne sammen og ta seg syndrom
framförsen här och så finna en vinnare som vi kunde göra till 18 stegen. Så nu tackar vi 20 minuter här som vi tar en steg. Tack för det. Thank you.
vi har noen flotte danseinnslege, og her var det også nå være fem lager følger inne og gjørs noen fantastiske og fjølbrøtte framførselig. Alltid, vi skulle gjøre dem øtlen og kjempe så klart. Det bare ett mål etter å skra i det. Det at dommerne kom til en ny stå, skulle nu utla kunna en vinnare. Så ifall jag ber domarna om att komma in här. Det är Heidi Davidsen, Jörgen Sofsardotter och Gravarbö, Annika Smith, Deborah Ingvarsdotter Staus, Marianne Johansen, Søren H. Petersen, Katja Nilsen, Osbjørn Vestelsen, Jenny C. Petersen, Nicolina Rubeksen och så är Banta Danielsen Lackleva. Och så kvar tjadamna hand. Otroligt fantastiska framförslag av den orska. Alla ville de konge vara. Jag har varit flera kongar utgör och i mig ser hattur att lysa detta även jag. Störst hovflå. Vi utfäcknas om att det här är fem låtakande li eller fel vi. Och här är två av dem och nåt. Förare i Klaxvuk. Jag aldrig ska klappa för Kajmon. Og så vågnar vi at om 2 år det hese eisen vi, og at flå det glod atterta. Til stortet er sånn at brettene, sånn at det er små og filmleggerne, og vi kunne ikke se om vi sånn 4 minutter, og til at alt slipper vi av vi. Dommerne er samt om at vi tar se noen flotte framførsler, og var det god ting vi kunne tekast fram til at de nødlån. Vinneren Hesfer tog okken en affær, her vi alltid visste hver vi var. Vi miste omgatt i søvegångtene, og ble vi lagt ved gåen og elbjørende røslån til tånleik og ljøs, og skiftende omkvarve, fra havsens bottene og opp. Vinneren Hesfer støkk. Samband med handa tejpe. Så är det Gunn Reins efter Hermansen från Finlaga sambanden som kommer att handa tejpe för Finlaga fakna in 2020.
Hatta var det som vi hade att bjuda kon i det. Vid att enda vona att det har nått sunningarna till att vara fem fantastiska och fjällbrötta sunningar. Otroliga flott, det må jag säga. Och tack för det. Hesefer, Gatne Karlsson Petersen. Och alltså Anna Kjersson Stötter Mår. Ja, och väckna fimlaga sambandet så vill jag vid eisen tacka Norrland hos någon för goar karmar och bara tack för det dejliga löter här. Tack till Joakim Oisne för vällöjning och gott ljus. Yes. Och tack om publikum. Tack för det. Tack för det. Och hjärtligt applåd också. Hjärtligt applåd också.